Vakna med The Voice. Nominerade modebloggaren Angelica Blick i studion. Som kommer från Linköping och det är roligt. Ja, det är ju så fint där. Ja, det är så jävla fint. Ja, jag gillar det. Hörde du, du nämnde ett kontor. Det var därför du flyttade till Stockholm och inte för att du kanske en kom bloggade. Vad är det för kontor som behöver dig så pass? Nej, men det är ju bloggkontoret. Det är ju alltid härligt att ha lite närmare kontakt med de som själva driver bloggplattformen jag är på. Och sen just när man ska liksom göra grejer, vara med på grejer och sådär, så är det alltid skönt. Och förut levde jag väl mer eller mindre en resväska liksom. Så att det är skönt att kunna åka och hälsa på Linköping och jobba, om man säger. Vad sa polarna i Linköping när du drog till storstan? Ja, de var så himla arga på mig. Ja, förbannade. De bara skrek på mig. Nej, de flesta har faktiskt varit och hälsat på. De tycker det är skitkul. Men det är ingen som är så här lite avis, tycker att nu tror hon att hon har blivit så jävla ball. Ska hon vara med liksom i tv och det bloggar hit och det är massa fester och hon bara, she's losing it. Nej, faktiskt inte. Jag tror jag, vad ska man säga? Jag tror jag har bibehållit min, vad ska man säga, karaktär. Eller att jag är mig själv liksom. Ja. Jag tror inte jag tappat det. Än. Nej, jag tror inte jag har den... Ska man säga? Nej, jag tror inte jag kommer tappa det. Det känns inte som det. Jag försöker att hålla mina. Kom tillbaka om ett år så får vi se när du har ett entourage och vilka är ni? Lite så här livvakter och allting runt så där hade jag tänkt kommer mig. Kommer min rider hit och herregud. Ja. Men ni bloggare, ni får ju ganska mycket grejer. Vad skulle du säga är topp tre mutorna du har fått ta del av? Oj, gud vad svårt. Du menar bra eller konstiga? Erbjuder konstiga grejer. Erbjuder konstiga grejer för att så här, skriv om oss så får du. Eller, ja, det är svårt att säga. Det är ju, jag brukar vara ganska så här, noga med vilka jag jobbar med och att det går rätt till. Och inte att man liksom, kanske får någon grej så bara skriver om det här. Så, utan jag vill ju verkligen att det ska vara bra grejer. I något du kan stå för? Ja, men verkligen, för att jag vill ju inte skriva om någonting som är dåligt som mina läsare sen kommer på och så bara, ja men nej, jag tycker det är jätteviktigt att man verkligen kollar upp, vad ska man säga, produkten eller varan eller vad det än nu är. Ja, vad skulle du säga mest inne på modehimlen just nu då? Ja, just nu så är det ju mycket, vad ska man säga, mycket skinn, hårt möter mjukt, ska jag säga. Det här med lite mer skinnbyxor och sen är det lite mjukare stickat och ja, att man kombinerar de två. Det kommer jag köra i alla fall mycket på i höst och så. På tjej då? Ja, precis. Ja, har du koll på killmode också? Lite grann, jag är ju mest insnöad på tjejmode, men som sagt... jag gillar ju lite mer rock, inte rockstil, men när det är lite rockinspirerat på killar, lite James Dean typ. Det tycker jag är skitsnyggt. Ja, skinnjackor och Ray-Bans och svarta jeans och snyggt. Fan att man inte drog på sig det i morse då. Ja, verkligen. Så där är din gråa tröja. Du är jättefin ändå. Tack. Live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice.